van Cat, THR, Catwatchman die moest me erop. Je is nu op väg till Tjörnbron för att jag tänkte filma lite drone shots. Jag har inte använt min drönare så jättemycket så jag tänkte det blir nice. Och ska försöka komma till solnedgången nu då. Klockan är typ, ja den här stämmer inte men den är typ kanske 9. Solen går ner vid strax innan 10 där tror jag. Så hoppas jag hinner, men det tror jag. Jag gjorde lite inställningar på drönaren igår, för jag har inte orkat hålla på med dem så mycket. Förhoppningsvis så blir det lite bättre footage nu och ja, det är inte bara ut och flyga, man måste ju tänka på lite grejer också liksom. Så det är bra träning, plus att det är svinroligt att köra drönaren faktiskt. Det är lite roligt. Jag kör ju med en DJI, jag vet inte om jag uttalar det, Spark i alla fall, helt modellen. Den är typ 3 år gammal tror jag. Jag köpte den av Ludvig. Ludvig official på Instagram, glöm inte följa honom. Ja, jag köpte den av honom. Han hade haft den i typ 3 år, inte använt den. Så det var ju liksom perfekt. Typ första video jag använde den i så blev det inte så jävla bra så. Jag kunde inte köra så bra då. Ja, jag kan inte köra så bra nu heller, men jag vet inte om jag köper det direkt, men alltså ja. Jag har även lite videos. Jag har en annan kanal som heter Sandberg Edits, där jag har laddat upp 2 stycken videos på när jag var i fjällen i vintras. Där körde jag drönaren ett mycket, men då hade jag precis skaffat den och ja. De vintersarna är inte så jättebra egentligen. Men om ni vill kan ni checka dem, om ni skulle vara intresserade. Så det kan komma upp i hörnet här någonstans. Det är hörnet. Kan ni nu checka dem. Det är alltid kul när ni kommenterar och sånt. Då så här typ att vad ni tycker om videon och sånt. Ni får gärna lämna feedback liksom på något som var dåligt med den också. Det är helt okej. Ska jag försöka ändra det i nästa video. Det är flera som har klagat på att videon är rätt korta. Och ja, jag försöker hålla mig till 10 minuter, men de videon som blir korta, det är typ när vi kör, när vi har kört på typ en parkering i så här 2-3 timmar typ. Och liksom det blir samma klipp fram och tillbaka liksom, det blir ingen variation typ. Jag tror inte någon vill se mig stegra fram och tillbaka på en parkering i team. Alltså det blir inte så bra content. Satan vad fint. Ja, jag hinner solnedgången lätt alltså. Det var en massa moln förut så jag var lite orolig. Ja, där ser ni att det är lite moln. Så jag var orolig, det var helt molntäckt med förut då. Så jag var orolig att det inte skulle bli någon fin solnedgång. Men nu verkar det ju som att det blev det ändå. Nej, det gick inte. Helvete. Jag linade inte. Kör runt här. What the fuck? Det linade så här ute. Hello, sexy. Hello, Sam. Vad gör du? Jag har haft scouter. Ah, nice. Vad fan gör du? Jag tänkte åka till Tjörnbron och filma solnedgången med drönaren eller sånt. Oj, oj, oj. Hänger med? Ja, om du håller avstånd. Oj, just det. Du är fan. Du är sicko mode. Jag är sicko mode. Och så motorvloggar jag lite också. Följ Linus rönknoppar på Instagram. Ja, ja. Very nice. Ja, just det. Whirl line eyes with them swerves. Sheesh. Damn sucks though. Drip.
Ja, jag kör ju med iPhone och lurar som mikrofon. För att min GoPro är helt fuckad så jag kan inte ha mick i den. Det är någon vanlig punkt. Jag köpte en ny mick men den var ju skitdålig. Så ja, köpa en ny snart då. När jag har... ja, vad tror du? Det är inte vad för mycket jag ska köpa bara. Det är så här, det är typ gröt överallt nu men alltså... Det är ändå så här, jag har inte riktigt tänkt på det typ. Det känns inte så fort. Ja, mina blinkers lyser bara. Så jag använder handen. Det känns så pinsamt att blinka med typ... Alltså... Liksom bara den lyser typ. Jag vet inte varför. Oj, är det civilpolisen? Nej, det var inte. Jag tror vi har 1700 subs nu. Eller? Ja, det har vi. 1710 eller vad det var. Jag kollar idag. Det är, alltså, det är så roligt när det är så många som prenumererar och kommenterar och allt. Det är skitskoj alltså. Glöm inte att följa våran Instagram på... Eller våra, ja, våran Instagram. SDH-stankar Instagramen. Och så kan ni följa mig på Instagram också, WheelerByTeo. Här körde jag igår. Och det här vibrerar så mycket alltså. Kolla. Den här gillarna. Det sitter ju löst också, det vibrerar som fan. Här. Aj. Det är sitt, det ser fint. Oh fuck. Vadå? Nej, det är lugnt. Klar det. Åker du uppåt? Nej. Så böjer jag ner tror jag. Åker framåt. Connection kommer den åka typ så här. Vad är det, 50 meter upp i luften tror jag ställde in det. Den kommer åka 50 meter upp i luften, sen kommer den åka hit och ska den landa här. Men 50 meter är väl över bron eller? Jag tror det. Men det är inte så bra om ni är under bron. För då åker jag i... Uh-oh. Vad är den? Jag tror inte. Där är den. Åh oh, jävlar. Hoppas den åker över bron för i helvete. Nej, den är den. Vänta, jag tror jag har kontroll över den. Jävlar vad den kör. Jävlar. Åh oh, nej. Åh oh, fan nej.